Trevligt. Mycket, mycket trevligt. Vad ser det ut som? Det ser väldigt japanskt ut. Det är en massa klassrum som är roliga aktiviteter. Det ser ut som skolan nu. Sveriges japanska skola. Station. Sveriges station. Vadå, main stage? Klockan 20 på lördag. Sveriges Chippendales. Vet du någonting om det, Per? Jag har insider info om man säger så. Här kramas. Hej, hej. Alltså, jag har ju öppnat mitt hjärta till snällingar. Det är officiellt. Gud, roligt att jag har nästan alla de här. Det är så här, tyvärr är det så att de hittar VS. Så det är alltid så här, när man har haft en VS i många år så är det så att man har nästan allting man hittar. Men här är ju någonting ska se, intressant. Den här djungelboken har faktiskt inte jag. Långfilm i svensk stad, det är det ju inte. Men vi är med i alla fall. Det här är den där Jean Roland-film. Det är Jean Rolands första film. Den här har jag sett i sig. Väldigt intressant. Alltså jag har ett svårt dilemma som jag inte riktigt kan... Jag kan inte riktigt bestämma för mig för en sak. Hur många Enrique Iglesias stickers ska jag egentligen köpa? Det är också Janet Jackson stickers. Jättebra. Jag tänkte på Janet Jackson häromdagen. En låt som är otroligt bra som jag tänkte på, som jag lyssnade väldigt mycket på när jag bodde i Skärmarbrink år 2006. Som heter Call on Me med featuring Nelly och producerad av Jermaine Dupri. Som jag tänkte på häromdagen. Så det är ett tecken från gudarna att jag nu ska köpa 10 stycken sets av Janet Jackson stickers. Jag gjorde som sagt en hel del kortfilmer och med mina kusiner. Jag kommer visa några av dem. Och det jag visar främst här är ju också att, och det tror jag gäller för alla filmskapare, alla kreatörer, speciellt när man är yngre, är ju att man blir så otroligt inspirerad. Man ser någonting och sen så säger man att det här exakt vill jag göra. Och det var ju, man ser, när jag kollar igenom alla mina gamla kortfilmer från den tiden, så ser jag ju så här direkt vad jag var inspirerad av. Här var en film som heter The Extremes. Som det är uppenbarligen, vi sprang omkring och sköp med plastvapen. Och det var ju såklart det jag hade sett Hongkong-filmer. Alltså John Woo och liknande sådana heroic bloodshed, väldigt stilistiska filmer från Hongkong. Med Joy och Fat och sådär. Du ville liksom ha sådana snygga, coola gangsterfilmer. Och det här var en film som heter Förlorade själar. Som var väldigt inspirerad av någonting som heter Dogmen 95. Som var ett manifest som två danska filmskapare, Thomas Vinterberg och Lars von Trier, hittade på i slutet av 90-talet. Som var att när de här digitalkamerorna började komma. Och sa att man kan göra film, man ska göra film utan externt ljus. Och det ska utan externt ljud. Och det ska bara vara dramat i centrum. Då tänkte jag, vad kul, det kan jag också göra. För jag har ju inget externt ljud och jag har inget externt ljus. Och det här ska visa nu är en sketch inspirerad av den klassiska filmen Den sjunde inseglet av Ingmar Bergman. Med min kusin i rollen som döden. Och jag som riddare Block. Är det du som är döden? Ja, de kallar mig så. Har du kommit för att hämta mig? Nej, de får inte känna dotters baken och blir bort. Eller till exempel läser upp alla superchats i slutet av en stream. Leder inte bara till fler superchats, utan också att förtärka legitimitet av vad Corona är. Och med legitimitet menar jag att hon känns genuin och att hela grejen vad Corona är äkta. Och vi som fandom blir mer entusiastisk. Vadå? Det här är ju riktiga personer. Ja. Vadå, menar du att manga inte finns på riktigt? Jo, det menar jag. De stänger ner datorn så här kissar man haj efter det här. Vadå, då lever de kvar? Vi har inte sett Megazone. De kommer ju leva kvar. Om du frågar mig vilka som är mina favoritmanga-karaktärer så måste man ju tänka väldigt mycket. Ja. Men några som är med på listan, det är de här reklamkaraktärerna från Tuborg de hade förr i tiden. De heter typ Perikles och typ någonting. Iggy vet ju såklart vad båda heter. Man kan fråga sig, vad gillar Anders Hägger Jönsson i livet? Jo, att gå ganska långt efter Roger Kleins guidning här i ett vanligt bostadsområde. Och där i källaren, i ett vanligt bostadshus, där hittar vi den seriebörsen. Alltså jag hittade ju faktiskt det jag ville ha. Så Anders, vad kallar du för serie? Absolut, alltid 10 kronors lådorna.
Och där hittar jag det. Nummer 4 av Toxic Avenger. Alltså Toxic Avenger-serien. Och alla vet ju såklart att det är ett jättestort fan av Troma och Toxic Avenger-filmerna. Och den här serien släpptes i samband med Toxic Crusaders-leksakerna. Alltså de här gavs ut i Sverige. Men serien bygger mer på filmerna. Så serien är ganska våldsam och lite så här väldigt liksom traumaaktig i sitt uttryck. Så det är väldigt intressant att man tänker så här, jag gillar de här leksakerna som är lite så här lite barnvänliga. Så såg man den här serien som är ganska så här våldsam liksom, snuskig, eller inte snuskig men lite äcklig i stilen. Thomas, jag har rätt av en livsplan. Jag alltså, ibland så tänker jag att jag ska hoppa av mitt jobb och sen skaffa ett nytt jobb som är välbetalt och köpa svin mycket serier. Men Thomas, jag har ju bott med dig i 5 år. Du har svin mycket serier. Ja, men mer. Nej, men alltså vadå? Det här är ju inte någonting som jag kommer köpa. Vadå? En sån här Elvira-serie. Nej, den kommer jag lägga tillbaka i lådan. Herregud, jävla Elvira-serie. När det var Närkon här borta för typ 5 år sedan, då åkte vi förbi det här huset och då sa jag till er, då tror jag inte Per var med. Då sa jag till dig och Skuff, bara, det här huset, det känns väldigt Jackie Chan. Det känns det väldigt såhär, Hong Kong 1992. Okej, ja, men jag kan se en viss Asien-arkitektur här. Kan du se såhär, Jackie Chan åker förbi i någon såhär, jagar honom såhär, biljakt. Det är någon såhär, i någon liten, kanske purkig bil. Alltså jag har tänkt på en sak som jag skulle vilja ta upp med er. Som jag tänkte på såhär, nu när jag duschade. Skulle ni vilja bilda Sveriges Battletoads med mig? Ja! Får jag vara den gröna? Här har vi handlingen. Professor T-Bird and the 3 Battletoads, Rash, Zitz and Pimple are escorting Princess Angelica to her home planet using the spacecraft The Vulture. Så det är en rymdprinsessa som Battletoads ska eskortera? Ja, som blir sen kidnappad av Darkwing. Okej. Ja, men det är en handling jag kan förstå och relatera till. Hej då, Korone. Jag älskar dig. Ja. Frågan som vi ställer till dig. Gillar du henne? Ja, ska vi förlina? Ja. Manga! Jag är också manga. Per, pussar mig. Snälla. Det är så här, rita den här. Kan jag få... Kan jag få smurfan på mitt skåp? Det här är en demonstration på hur YouTubers funkar. Men först här är Korone. Hon är arg. Hehe, jag är en bajskorv. Folk säger att jag är äcklig. Men det är inte sant. Det smakar precis som god choklad. Ät mig direkt till toan. Om du kommer till en toalett och någon inte har spolat, då är det bara att äta. Jag lovar att det är gott. Alltså, man skulle kunna tro att mitt svar på frågan vem är den bästa jokern är just Cesar Romero från 60-talsserien, alltså den här jokern. Men det är det inte. Den bästa jokern är förstås Jared Leto. I Suicide Squad alltså. Nej. Jared Leto i videon till den här Rick Ross och Skrillex-låten som är till soundtracket till Suicide Squad. Det är den bästa jokern när de är på den där båten. And then he was like, oh, and I'll give you one for free. Thomas, jag ser bara ett ord. Skandia. Var är han? Vadå, står ni här och privatspanar? Jajamän. Jag måste säga att jag har väldigt hög krav när det gäller mat. Jag kan inte bara sätta i mig vad skit som helst. Skål. Vad dricker du? Ja, vad ser det ut som? Sånt som kommer ur stjärten när man är dålig i magen. Björn, vilka är det här? Helan och halvan. Vad tänker du på när jag säger helan och halvan? Helan och halvan. Björn, är du törstig? Ja. Ska du ha lite glögg? Jajamän.